Hej, välkomna till nästa Nintendo Switch Online! I förra avsnittet så körde jag lite Rygar. Och idag har det blivit dags för nästa spel då här i nästa Nintendo Switch Online. Det är The Immortal. Och det är gjort av Electronic Arts, står det där nere. Jag antar att det är, det är väl EA liksom. Och jag tror det är första gången jag kör ett EA-spel på NES faktiskt. Jag tror inte jag har kört något annat sånt, så det är lite... Det kan vara lite intressant. Vem vet, det kanske är lika bra som FIFA. Nej, men... vi ska se vad det här är för någonting i alla fall. Jag har faktiskt aldrig hört talas om det tidigare, så... Det är lite nytt för mig här. Don't interfere! Wow! Vad händer? Press start button or enter certificate. Start button? jag har ingen aning om vad det här är. Jag kan röra mig. Jag kan skjuta. Okej. Intressant. Vad är det jag ska göra då? Det här känns väldigt märkligt alltså. hallå. An image of the old wizard. Någonting Amir. Leaps from the kettle and begins to speak. Dunric, you have come to save me. I am in the dungeons far below. I know I can't count on you. Alltså, den här fonten alltså. Varför använder de den? This explains your old teacher's mysterious disappearance. But there is one thing strange about the message. Whoa. Okay. Your name is not Dunric. Nej. Okej, vem är jag då? Det är en bra fråga. Kan vi gå? Oj. It might be a good idea to move. Okej, okay, då får jag inte gå där. Whoa! Okej, där dog vi. Prepare to continue. Alltså, vad är det här för spel? Vad händer? Jag har ingen aning om vad jag håller på med. Kan jag gå neråt? Det verkar vara någonting längst ner här ju. Nej, det tar bara stopp där. Alltså, man är ju typ i ett, alltså i en kub känns det som. Här kan man gå upp, okej. Väldigt märklig liksom kameravinkel eller vad man ska säga. Här har vi en kista. It's locked and you don't have the key. Yikes. Då får vi hitta en nyckel eller någonting. Alltså det känns lite som att liksom, ja. Oj, don't interfere. Vad händer? Ska jag slå det? Vad händer? Ska jag spamma? Wow, vad händer? Vad gör jag? Kan jag slå eller? Okej, där fick jag ett slag tror jag. Alltså jag har ingen aning om vad jag håller på med. Men jag tror jag är den till höger. Och jag tror att jag typ whackar honom just nu. Kom igen. Jag bara spammar B egentligen. Ah, ja, nice. Men det verkar som att Nintendo fått slut på spel nu. Känns det som lite, jag menar, vad är det här för spel? Jag har ingen aning. Jag har aldrig sett det tidigare som sagt. Så ja, det känns lite som att Nintendo har fått slut på idéer helt enkelt. I see you have come. You must rescue Wardamir, Dordamir, någonting, Amir. He is captive many levels below. Okej, vänta, jag vill gärna läsa det där. The entrance to the lower levels is hidden, okej. Okay. Here's the key you will need. I must go now. Okej, okay, varför var han grön som Hulken? Det är en bra fråga. Men ja, nu har vi en nyckel i alla fall. Kan vi typ gå igenom här? Jag tror inte det. Ja, vi sticker väl bara, wow, det brinner och grejer. Det känns som att den här nyckeln borde kunna användas till denna, va? It's locked, but you have the key. Oh yeah, hype, open it. Yes, of course. You find 20 gold pieces. Okay. You find a bag of bait. Take it. Yes. You find a sack of bad smelling spores. Take it. Yes, det blir bra. Varför skulle vi lämna något liksom? Det låter ju dumt. Aj, nu fick jag ont. Aj, nu dog vi. Eller, dog jag? Prepare to continue. Okej, jag gör mig redo. Nej, men måste jag börja här då? Det vill jag inte. Oj då, vad händer nu egentligen? Nu, oj. Nu är det... Many glitch. Men vi gör så att vi går igenom denna dörren. Så ska vi se om vi kan battle lite fiender. Give up, wizard. Nej, jag tänker inte ge upp. Haha! Vad händer? Varför har jag skitlåg HP egentligen? Det vet jag inte. Alltså, jag bara typ spammar B. Det verkar göra susen, så... Ja, ska vi försöka ta hand om dig med? Don't advance, stop! Surrender at once! I warned you, old man! Ja, det gjorde du, men... Whoa! Jag dog direkt, va? Ja, jag dog direkt.
Jag tror jag måste spamma B direkt. Ja, sådär, nu har vi honom. Nu har vi honom. Och garm, garm. Nej, han fick mig. Men bro, kom igen nu. Jag vet att det här är lite cheating, men... kan jag dodge honom? Ja, jag kan dodge med A. Okej, okej, jag är med nu, jag är med. Jag ser typ när man ska trycka på A, tror jag. Där kanske... Åh! Dodge jag inte, eller? Det ser ut som jag dodge, men så gör jag inte det. Åh! Alltså, bro, jag vet... vad händer? Jag vet inte hur man kontrollerar det här. Är det bara man... Okej, jag tror jag är med, jag tror jag är med nu. Ska man hålla inne, kanske? Det är möjligt, faktiskt, att man ska hålla inne där. Ja, det kan man. Okej, alltså, bro, vad är det här för himla skitspel, alltså? Kom igen, nu slår vi honom. Let's go, let's go. Nu slår vi honom. Åh, oh, dodge. Nej, men, hur ska jag dodge den? Jag fattar inte hur jag ska dodge den. Det går inte. Så. Bro, okej, han slår ju där jag är, liksom. Vad ska jag göra? Åh, oh, dodge. Åh, oh, åh. Oh. Mm. Ja, oh. Jag trycker på dodge. Jag trycker på dodge. Jag trycker på dodge, okej? Okay? Nu ska vi se, kom igen, vi bara fortsätter slå. Så kanske han inte kan slå oss tillbaks. Det kanske är en bättre strat faktiskt. Kom igen, döda mig eller? Yes, vi fick honom. You find a note. Danger of attack by shades. They are invisible in dark rooms, but their shadows are visible by torchlight. Okej, okay. Search, visst, det kan vi göra. You find a door key. Nice, yes, vi vill ha den. Då ska vi se, vad har vi i denna? It's unlocked. Open it. Yes. You find 50 gold pieces. All right. You find a bottle. Take it. Yes, of course. You discover a scroll with a charm spell to use on Willow the Wisps. Take it. Yes. Alltså, varför skulle jag inte ta den? Det vet jag inte. Ah, ja. Då ska vi se. Varför är det typ en etta längst ner till vänster? Eller höger menar jag. Det är lite konstigt. Kan man typ trycka på start vänder då? Restart. No. Vad gör den då? Oj. Va? Bait. Jaha, jag kan använda items. Oh. Vad har vi more? Jaha, bottle, charm, key. Vi vill inte ha någonting här. Hur går man ut? Så, B. Okej. Okay. Alltså, varför måste jag dö av varenda liten skitgrej? Snälla. Okej. Okay. Åh, så får jag en pil i huvudet. Okej, okay, nu ska vi inte dö. Bro, vänta. Kan jag döda den här? Kan jag döda honom? Nu sitter han på mig, va? Nej, jag vet inte. Ah, ja, vi kör. Oh my god, jag lever. Oh my god, vad händer? Vad är jag nu? Oh, bro! Hur ska jag veta det? Upp med dig. Upp. Prepare to continue. Vad hamnar jag om jag continuar? Då hamnar jag här. Precis. Nice, okej. Okay. Snälla. Jag vill inte dö. Vart ska vi gå? Är det här vi ska gå, eller? Här är en dörr. Här går vi, tycker jag. Nu ska vi se. Nu är det mörkt. Kan jag på något... Åh! Oh! Jag kan sätta torch på den. Oh shit, nu ser jag en shadow. Jag ser en shadow. Kom hit med dig. Ah! Jag ser en shadow. I see the shadow. No. Don't kill, please. Måste jag röra dem? Jag tror inte det. Vi bara sticker. It's locked, but you have the key. Okay, many good. Då ska vi se nu. Oj. Då kör vi. Jag är lite rädd, men vi lever. Åh, jag ser min HP där nu. Okej, vänta, jag vill bara göra lite så här, för jag ser inte vad som händer där. Okej, jag tror jag ser hur det ska se ut här nu. Det är ett stort hål i rummet här. Det hjälper ju dock inte. Men vad ska jag... Kan jag gå runt här? Nej. Kan jag gå, om vi säger liksom typ här? Ja, det funkar. Okej, nice. Vad är det här för någonting då? Ett band? Jag tror inte vi kan göra någonting med den. Då går vi... What the freak? Jag brinner! Vad brann jag av? Alltså, hälften av gången när jag dör vet jag typ inte vad som händer. Jag tror därför jag gick på den. Men varför skulle jag börja brinna på grund av det? Det känns bara weird, liksom. Ah, ja. Kan man fortsätta här på något sätt? Eller är det låst? Det känns lite... Ja. Bro, jag gick ju inte ens där. Alltså, please. Joystick. Kan man gå in här på något sätt? Nej. Alltså jag måste ju få bort denna på något sätt. Men det är säkert att man måste slå dem på en specifik pixel här nu. Och det är ju inte jättelätt. Men ja, det verkar ju faktiskt inte gå alls, skulle jag vilja säga. Men har jag någon grej jag kan använda här då? Bait, gold, vad har vi mer? Charm kanske? Not here. Okej, okay, men var då? Kanske här, för här finns det inte ett skit. Så
Vi kan väl testa med charmen här. Not here, okej. Okay. Då har jag ingen aning om vad jag ska göra just nu. Så, vad är det här för någonting då? Är det här jag ska använda charmen? Det är ju möjligt. Not here, nej men var då? Please, berätta för mig. Jag vill veta, oh my god. Det är ju eld överallt faktiskt. Så det är ju roligt. Men det är någonting i marken här med, va? Jag tror det. Kan jag använda charmen här? Not here. Såklart, såklart. Då har jag faktiskt ingen aning om vad vi ska göra. För det verkar inte kunna, det finns ju ingen dörr här, va? Eller gör det? Nej, jag tror inte det. Jag tror bara jag kan, vad händer med mig? Okej, jag är där. Alltså, det är väldigt märkligt att det bara leder till ett ställe som är liksom tomt. Det känns ju väldigt weird. Kan jag använda gold? You have 90 gold pieces, okej. Vad är det här? Spores? You can't plant them on stone tiles. Alltså, det är någonting jag kan plantera. Bait då. You could drop the bait on the ground here. Do it? No, det tror jag inte jag vill. Bait är väl mer om jag vill liksom baita ut någon fiende typ, men... Okej, vad är det här för band? Vad är det här skit? Okej, så jag tittar upp en video på vad man ska göra här. Och tydligen så ska man typ hitta någonting annat innan man går in hit. Så... Oj, vad händer nu? Jag slår mot ingenting. Okej, intressant. Jag vet inte vad det är jag dödar just nu. Men förhoppningsvis så kan jag lyckas störa någon. Jag vet inte vad det där röda är typ. Men oj, nu tar jag damage. Oj, nu tar vi mycket damage här. Okej, nu gör vi lite damage. Bra, om vi bara kan få lite mer damage nu. Men vad kan det röda vara? Jag vet inte vad det är riktigt, om det är stamina eller något sånt. Jag vet inte. Alltså jag är så himla död nu, Om jag överlever det här, då vet jag inte hur jag gör. Oh my god, please, nej. Vad ska jag göra då, Okej, snälla, alltså jag bara spammar B och typ spammar höger, vänster, men... Jag är ju död nu, ja precis. Alltså, det här spelet är så himla dåligt. Vad ska jag göra? Jag kan inte se min fiende. Hur ska jag då dodge en attack? Alltså... Vad ska jag göra? Liksom, det finns ju inget att... Ja, två är bra så, bra, okej. Okay. Invalid. Ja, men okej, delete, enter. Okej, ja, nu är vi i början. Ja, tack så mycket för att ni kollat. I nästa avsnitt blir det något annat. Ja, hej då.